Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa ett verktyg jag satt ihop för Google Docs, om man använder det för att sköta matriser för att hålla reda på vad elever visar att de kan i olika kurser och ämnen och sånt här. Förhoppningsvis är det här fiffigt för dig också. Det sparar mig en massa tid och kanske kan det vara bra för dig också. Jag tänkte göra tre videor. I den första tänkte jag bara visa lite grann vitsen med det hela. De andra två så ska vi se om man jobbar mer praktiskt, om man vill testa det här verktyget. Så, jag har gjort en bedömningsmatris, en skiss. Det här är bara något jag hittar på nu på 5 minuter, så att man ska inte ta det för allvarligt. Men principen är i alla fall denna. Att jag har satt upp ett antal olika saker som jag tänker att jag vill hålla reda på om eleverna kan eller inte. Lite förkunskaper och sen olika avsnitt i kursen och sånt där. Det här är ett exempel från matte, men det fungerar förstås med vilket ämne som helst. Om du tycker att matris är ett vettigt sätt att hålla reda på kunskaper. Och som jag hade tänkt använda det här då, så tänker jag att jag tar de här rutorna. Och sen så när jag vet att, eller tycker att en elev har visat att den här eleven hanterar negativa tal, så kan jag ta de här rutorna och sen så gör jag dem gröna på det här viset. Räkna med bråk. Kanske fungerar okej, men det fungerar inte bra, har jag märkt. Då kan jag sätta en röd ruta här och sånt. Det är principen. Och jag tänker då att jag vill ha ett sånt här kalkylblad för varje elev. Vilket kan bli ganska jobbigt att sköta manuellt. Och för att få det att fungera bättre så har jag hittat på, eller skrivit upp en del skript, heter det, alltså kod och grejer. Som gör sånt här lättare. Och det finns möjligheter att använda såna här koder då, eller såna här skript i Google Docs. Så det är ganska häftigt och ganska praktiskt. Det ska vi se i de andra två videorna. Men det här är utgångspunkten. Jag vill alltså ha en sån här matris för varje elev som jag har. Och jag vill kunna sköta det på ett smidigt sätt. Och i video 2 och 3 ska vi se hur det kan fungera. Hoppas att det verkar lite spännande. Vi ses där. Hej då!